Hallå mina vänner och välkomna tillbaka till Sackboy A Big Adventure på kanalen Mustachic. Det är jag som är Danne och i den här episoden så är vi fortfarande värld 5, vilket är helt crazy, för det här, det är svåra banor nu. Och det är bara 3 snack kvar. Vi har tagit guld på allting, så ska vi ta guld den här också? Vi får se. Jag nöter när jag får guld på det. Vi kör. Det är roliga de här, men de är så svåra. Några är riktigt svåra, vissa är inte lika svåra, men det här känns svårt, för nu måste vi boosta emellan och hoppa på alla de här. Okej, okay, det blir spännande. Vi gör vår grej. Vi gör det bästa vi kan. Nej, okej. Okay. Man kanske inte hinner rolla ordentligt. Man kanske måste... kanske bara måste hoppa här. Och så hoppa, hopp, så. Och så hopp, så. Och så hopp, så. Och så hopp, så. Yeah, okej, okay, det här var lite speed. Det var lite speed ändå. Lite pog. Hopp. Och hopp. Hopp. Kom igen. Let's go. Ska vi upp på den här? Det kan vi. Oof. Tight. Det var en tidsgrej där. Vi tar den. Snyggt. Let's go. Hopp. Oh nej! Ah! Klantigt. Ah, den där var jobbig. Den där var jobbig. Ja, ah, men det är lugnt. Vi kör. Jag vet inte tusan om det här är den bästa straten. Jag tror det här är liksom en grej. Jag får en liten boost där, tror jag. Jag har faktiskt lite svårt att se. Om jag ska vara helt ärlig. Jag chansar lite grann bara. Det är min grej. Chansan. Annars vet man aldrig. Åh, oh, nej. Okej, okay, jag delar med det där. Men det är lugnt. Det är lugnt. Det är lugnt. Det kan fortfarande vara att vi klarar oss ganska bra. För jag gjorde det med här förra gången. Och så kan vi göra så här. Och så bara hopp. Och så boostar vi. Och så hoppar vi. Och så boostar vi tillbaka. Vi chansar. Kanske. Okej. Okej. Oop. Nej! Åh! Hade jag bara hoppat upp där till jag klarat den. Åh, tight. Ja, men då är det nära. Det är frågan om det är värt det andra läget där man nej, okej, okay, jag måste. Jag får inte hoppa. Jag kan inte där nere. Man måste nog kanske vara... Jag vet inte, vi prövar att springa som vanligt här och inte hoppa i luft. Alltså, göra en andra grej i luften. Jag vet inte hur som man får så mycket boost det faktiskt. Vi får se. Maybe. Kanske. Förmodligen inte. Man får boost när man gör så här, det är det jag vet. Men det är frågan om det ger så mycket mer än så. Okej, okay, hoppa här. Och så hoppa upp här. Och så gör vi så. Så boostar vi runt. Och så hoppar vi upp här. Ah, kom igen. Upp. Oh, vi tog den! Woo! All right. Yeah! Epic peppic. Yeah, rock'n'roll hajen. En av mina favoritdräkter. Det här tycker jag var nice. Yeah. Jag har 3 sekunder kvar. Nästan. 2 sekunder. Men de är ganska svåra med, måste jag säga. Men det är roligt att göra. Måste jag säga. Rock'n'roll. Rock'n'roll, yeah. Rock'n'roll, yeah. Det ser bara arg ut. Yeah. Ja, det är bra. Men då hinner vi köra den där banan också. Jag tänkte att det gick skönt, det gick ganska fort ändå. Jag trodde att de här brukar ta ganska lång tid. To be honest. Jag såg det. Jag såg det. Du tror på mig, Scarlett. Jag såg det. Jag gjorde det. Jag upplevde det. Det var nice. Då kör vi den här banan nu då. Första av de här två. Jag måste ha råd med nya direkter och zoom. Så alla bäckar små. Vi tar en ny direkt. Har vi någon ny direkt? Ny direkt. Ser inte ut som det. Ja, då tar vi larven. Vi larvar till oss lite grann. Det känns så kan man komma långt. Lite så slämtrevligt. No trespassing. Där bakom skylten där var en grej. Okej. Okay. Och nej, kommer den här vara svår nu? Okej. Vi får hoppas på att det inte är... Bonk. Inte och ingen musikban också. De blir alltid claimade. okej. Okay. Det är en sån, jag förstår. Passande att vara larvig nu idag då. Okej. Åh nej. Jag tror inte jag kan hoppa. Ja, nej, det är för att det är neråt. Okej. Okay. Det är som är grejen. Okej, we don't keep off, no, keep on. Ja, ska kolla här, det var den jag såg. Trespassing, det såg vi i cutscene där innan. Riktigt nice. Kommer det här lossna nu? Nej, okej. Tur när det här honingsgrejen inte tar slut i en stund, för det här var jättejobbigt. Jag ser, man nu ser ju hur, för banan är ju, oh god.
Nu, det är därför man ser regnet se om vilket håll banan är. Det var ju snyggt. Bam, bam, baram, bam, baram, bam, baram, bam, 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 baram. Okej. Okay. Oh. Oh. En digital bana, säger du. Let's go. Let's go, gamers. Det är ju lite nervös. Oh god, det är okej. Okay. Oh, hello. Ge mig alla poängen. Ge mig poängen. Snälla, ge mig poängen. Ge mig alla poäng. Kommer finna en stund. Kommer finna? Nej. Får jag ta alla poängen? Får jag ta alla? Ja, oh, okej. Okay. Det var ju schysst. Jag tror inte jag ska få ta alla poängen där. Så det var uppskattat. Riktigt uppskattat måste jag säga. Tackar. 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 Oh, gånger två. Let's go. Yes. Ge mig två. Ge mig två. Ge mig två. Ge mig två. Oh god. Okej, okay, det såg jag inte att det var en sån grej där. Okej, okay, let's go. Oh god, då faller igen där. Okej, okay, jag förstår vad grejen är. Ah, finns den snälla vägen dubbelt där. Det var ju råbra. Va? Okej, okay, så vad då, vill jag dit eller vill jag hit? Vi prövar att gå hit. Ah, okej, okay, tur. Tur är ju chansen på det. Vilken bra grej. Yeah. Ohoho. Det är mycket grejer som händer den här banan. Alltså det är så kreativt, det är riktigt coolt alltså. I like a lot. Okej. Bam, bam, baram, baram. Men vi vill väl genom här kanske? Ja. Vad det jag tänkte kanske kan vara en grej. Oh no. Yes. Bam, baram, baram, bam. Och nya känslor, vad bra. Bästa man kan hitta på en bana är nya känslor. Det är ju fantastiskt, vilken grej. Vart vill vi nu? Vad gör den här? Ja, dit tror jag vi ska som riktiga väg. Så vi går hit först. Åh, är det sad face? Åh nej. Då gör vi glad face. Och så ökar vi. Åh. Tack så mycket. Va? Gå åt sidan varje gång nu, det verkar vara grejen. Det verkar vara där det händer. Okej. Okay. Ja. Oh. Attans. Okej. Okay. Okej, okay. Såg just vart vi var. Holy moly. Är det avslut redan? Oh. Okej. Okay. Ja, det var ju bara en mindre bana i och för sig. Det var ju bara tre stycken duttar på. Tog jag alla tre? Jag vet inte. Men det känns som jag gjorde ganska grundligt på den här banan i alla fall. Så. Grundligt. Gick igenom ordentligt. Hej! Ny rättighet med klor. All right. Oh, nej, jag är räddes. Nej! Nej! Oh, hur ska det gå? Ba-ba-ba. Epic. Okej, okay, slem trevligt. Den klarar vi. Vi dog inte. Och vi tog alla grejerna. Nice! 100% av honom. Det är inte fjuskan. Riktigt bra. Riktigt nice. Det är inte ofta. Super special! Super special ultra powers. Let's go. Och ett klistermärke. Vi får så mycket klistermärken här tiden så det är crazy. Boink! Ta den här också. Och sen kör vi här. Vi bara rockar loss. Bara en fas. Okej, okay, då tar vi... Har vi ingen ny dräkt? Nej. Men då tar vi... Vi tar dykardräkten. Det är också en av mina favoriter. Jag tycker den är så härlig. Så härligt gammal dräkt liksom. Det här känns som en musikbana. Säg att det är varje. Men det här måste ju vara musikbana. Oh, hello. Tack så mycket. Du också. I och med att det inte är någon musik så kommer det komma musik tror jag. Kommer bli en grej. Bonk. Eller? Eller en boss? Den stora förvirraren! Åh nej. Okej. Okay. Åh nej. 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 Åh nej.
Det var verkligen en stor förvirrare, måste jag säga. Åh, Jesus, ta den där. Åh, god. Bam, bam, bara badam. Håll med. Åh, god! Okej. Okay. Åh, nej! Yeah! Epic, pepic. Okej, okay, förstör allting. Åh, no! Ah! Åh, Jesus. Det gick bra, det gick bra, det gick bra. Okej. Okay. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Åh, nej. Åh, no! Var ska jag? Var ska jag? Ah, okej. Okay. Nu kommer den... Åh, nu är det tvärtom. Väldigt epic, pepic. Okej, okay, så då måste jag... Jag ändå inte komma att han kommer att haft det, tror jag. Oh, god! Det var en riktigt nice låt här, måste jag säga. Den var lite cool. Bam, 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 bam. Hoppa över här. Let's go. Nej! Ah, jag tänkte inte på vart jag var. Klantan, klantan. Bam, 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 bam. Oh no. Okej, okay, nu är det. Ge mig poäng. Ge mig poängen. Ge mig poängen som jag förlorade nyss. Snälla. Oh god. Oh god. What? What? Oh no! Nej, det blev ett krasch. Åh! Oh. What? Oh my god. Ja, men då är jag tillbaka i alla fall. För det där är väldigt udda. För det där, jag vet att jag har kraschat någon gång. För jag vet att en pattan har kraschat någon gång på hans PlayStation. Men det har aldrig hänt mig. Så det var ju intressant. Men det är sånt som kan hända. Det, oh god. De har väl lite optimerat allting. Det ska vara så epic peppig som man vill att det ska vara. Au. Aj, aj, aj. Här var jag dog för jag inte glömde hoppa. Hoppsan, hoppsan. Nu glömde jag inte hoppa, nu klarar jag mig. Var det du slur banan också, eller? Eller en bit till, vi får se. Eller så var det banan, all right. Då så, det var verkligen det, okej, okay, vad roligt. För då skickar jag bara in såhär, en damage report. Eller såhär, bara här blev det problem. En crash report, en rapport. Så det stod att det här blev ett problem. Jag måste tro att det var lite, jag sprang igen vanligt mer än vad jag gjorde förut. Så undrar om jag får en snom poäng. Jag dog inte, så det var ju bra. Ja. Åh. Åh. Oh no. Oh no, very sad. All right, men vi tog ju i alla fall i okej, okay, alla dem. Vi dog inte och men Jesus, jag fick inte nog med poäng på den där. Men det var svårt att hinna med, fast jag tror att man kan vara lite mer chill med den där än vad jag var, för jag sprang ju lite grann där för jag var lite nervös. Så jag tror man kan egentligen bara sprungit mer igen banan. Det ska jag inte förvåna mig egentligen, men alright. Billidilidilidilidip. Yeah. Alright. Hello, hello. Det blir en till sån här också. Det blir bra. Då går vi in som bläckfisk, tror jag. En bläckis. Alright. Håll låda. Oh no. Ska man hålla låda nu? Oh Jesus, det är en lådfabrik. Oh nej. Ska man gå på de där ordningen alltså? Wow. Den här kommer bli svår. Bap, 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 bap. Jag känner på mig att det här kommer bli riktigt svårt, hörrni. Okej, okay, kör upp här. Och så hoppar upp här. Vi får kolla lite på allting, känner jag. Oh, tackar. Och så hit också, för jag känner att det är alla såna här kanter. Det här kommer vara såna specials. Jag kan inte lura mig. Åh! Oh! Oh god, let's go. Okej, okay, kör. Yeah, 300 points. Kan man åka tillbaka efter den där? Jag tror vi ska dit, okej. Okay. Så vi ska dit, men då gör vi de här nu först då. Upp ett upp. Nej, okej, okay, whatever. Vi kör alltihop. Okej, okay, vi hoppar här. Let's go. Åh oh, nej. Vad spännande låt. Bara inte copyright så är jag nöjd. Jag tror vi ska ner här borta. Jag vill stå på den här nämligen. Eller så blir man ägd då, jag vet inte. Jo, man blir ägd, okej. Okay, man blir ägd där nere. Jag tror först man skulle kanske kunna gå ner där, men det vågar jag inte chansa på. Oh no. Åh, oh, luring! Oh god, luring! Luring, sa jag! Hopp! Hopp! Holy moly, luring! Wow! Oh my god! Här borta, kolla, se hemligheter. Hemligheter?
Ja, oh, de där. Aha. Jajamän. Där, kolla. Hemlighetskillen. Hitta hemligheter där här och där. Känns bra. Gånger två. Okej, okay, let's go. Gånger två. Oh god, oh my god. Bonk. Jag är upp här. Jag hoppar. Nej, upp tack. Upp, upp för guds skull. Okej, okay, jag kunde kanske inte. Det var no... Jag fastnade sen lite i den. Men så kan det gå. Det är inte lätt eller svårt som jag brukar säga. Upp. Så hoppar upp den här. Hoppar upp här. Yeah, kolla här. Den här vi ute efter. För jag ser att den glimtar av sig. Och då vet vi att det är en sån. Yes. Ta alla de här. För vi hoppas att vi kan redeem att vi dog, tänker jag. Hopp, hopp. Okej, okay, känns bra. Lite nervös, men det går bra. Det går bra. Du? Du är grabben. Hör du grabben så här? Hör du grabben så här? Nu lägger du av. Nu får du vara nog. Jag är less på det där, sånt där dåligt bemötande. Det är jag less på. Jag vill ha bra bemötande. Ooh, hello. Här uppe också en grej. Tror det här? Ja, det här är hemliga vägen, absolut. Ooh, hello. Okej, okay, är det en kylgrej nu? Det var länge sedan. Nej, det var inte det. Wow. Okej, okej, okej. Okej. Åh, vänta lite igen. Vänta lite igen. All right, det här var bara en ny mekanik så här rakt upp och ner. Yeah, all right. Men det är... Nej! Jag tog det och så blev jag lite hetsig. Jag hade redan dött på den här, så det är lugnt. Klantan. Ah, ja. Deluxe klantig. Så är jag. Det är inga problem. Oh god, snälla upp. Åh. Oh. Jag säger du det. Ibland vill det bara inte hjälpa mig. Nej, inte nu heller till exempel. Snälla. Oh my. Huh? Snälla. Tack. Jag måste be om lov. Jag måste be om att de ska vara snäll med mig. Oh god! Okej. Okay. Tack så mycket. Oh. Holy moly. Holy la moly. Ta den här och så hoppar vi dit och så tar den där. Blup, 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 blup. Åh, den här vill jag ha. Så. Det är som jag vet inte om saker försvinner liksom. Det är därför man måste vara lite snabb åt alla håll tror jag. Nu. Kan man komma dit upp på något sätt? Det tror jag inte. Så det är chansen att få. Inte här i alla fall. Där kan man kanske gå tillbaka tror jag. Ja, det kan man göra. Jag kan gå upp på de här. Kolla nu. Yes! Uff, här ser vi batteri. Så var ska vi ha batteri ifrån då? Någonstans. Kan vi ha batteri här uppe kanske? Japp. Okej, vi har en chans med det här. Vi kan flyga med den här så det är lugnt. Okej, okay, och så kör vi så här. Oh, epic! Yeah, okej. Okay, vart kastar den nu då? Så, och så bonk. Woo! Yeah! Snyggt! Så ska det vara. Så ska det vara. Så det är nice att få de där blåa. De känns på något sätt känns ju viktigast. Liksom. Jag tror vi har nog nu för att klara resten av spelet, men ändå. Oh, hör du grabben? Hör du grabben? Okej, okay, hör du grabben? Lycka till grabben. Upp. Åh, tycker inte om den där. Tycker inte om den där. Det var nog den jobbigaste gubben i spelet tycker jag. Okej. Okay. Okej. Okay. Hopp. Åh, kan det vara en hemlighet där nere? Nej, jag tror det är lugnt. Jag tror det är bara gubbar överallt som bara är jobbig med mig. Jag tror att det är lugnt. Okej, okay, dit ska vi däremot. Det där är definitivt det vi ska in på. Oh. Ah, kasta bomber på den. Jag förstår. Hopp. Oh. Okej. Så. Och du kan sätta den där. Nej. Jag kanske ska förstöra den där, tror jag. Eller hoppa upp på den. Vi prövar. Nej, okej. Okay. Kanske vi ska förstöra den. Let's go.
Oh, fick vi Umbrella. Yeah, all right. Det är bra. Åh, nej. Hopp. Åh, nej. Umbrella. Den drar upp en lite grann. Det är ju real nice. Whoop. Umbrella. Okej, dör inte här. Umbrella. Okej. Absolut. Oh. All right, nu. Jag är råfokuserad. Det blev bara så. Okej. Åh, nej. All right. Okej. Oh, Jesus, så fort det går på dem där. Oh, god. Men det dör han där, va? Nej, okej. Okay. Jag vill upp den här, då. Alltså, det är så mycket grejer som jag inte vet. Det är som man måste bara chansa. Nej, okej. Okay. Han är galen. Ska man slå in dörren här, kanske? Nej, jag tror det bara är dekorativt. Man vet aldrig om det här, men det känns som så. Där ska vi upp. Här ska vi upp. Ooh! Nej, jag hade faktiskt glömt bort att det var en sån igen. Jag glömde alltid bort att det är en grej. Jag bara, va? Finns det kuber? Vad roligt. Okej. Okay. Oh no. Oh god. Okej, okay, snyggt. Let's go. Okej, okay, jag hittar inte var den sista blåa är nu då. Är här nere? Här kan den vara. Ah, då ska man... På någon sida kan den vara någonstans. Okej. Okej, okay, vänta. Ifall. Känns bra. Okej. Okay. Wow. Oh nej. Okej, okay, vi ska förmodligen upp jättehögt här. Då kan man säkert hitta en. Jajamän. Så ja. Okej. Okay. Jajelåda. Så kan det se ut. Woo! Very epic. Very peppic. Jag säger det. Kolla nu. Får jag till poäng. Ah. Yeah. Jag springer ifrån. Ingen kan på mig inte. Ingen kan på mig, tack. Ba-ba-bao. Ba-ba-bao. Yeah, all right. Ja, jag fick ju massa points. Du tog alla de där. Ja, du gjorde det. Nice. Och... Nivå mål också. Men gud, det gick inte så bra annars. Men hur sagt att ta en blå. Kan jag skylla på det? Jag ser att det var bra i alla fall. Epic peppic. Very nice. Very cool. Very epic. Very nice. All right. Bra, då har vi tagit den där. Och sen är det frågan. Oh, är den där? Och sen ska man låsa upp den där gubben där uppe. Och då är frågan vart det går till. Kommer man till bossen då? Eller vad händer? Kommer det vara till område där uppe med massa grejer till? Jag har ingen aning. Men det ska vi lista ut i nästa avsnitt. Det kommer bli bananas. Hörrni, tack så mycket till den här episoden. Jag hoppas det var en bra episod. Ifall ni gillar, glöm inte bort att lämna en like, kommentar och fint prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Det blir raw nice. Tack så mycket till nästa gång. Jag är Sanno. Hej!